Nu ska vi titta lite på enheter i kemin och hur man räknar med dem. Ja, vi har ju många enheter i kemin. Mol, U, vi har substansmängd, molmassa, formelmassa, mol per kubikdecimeter. Helt enkelt många enheter. När vi tittar på en sån här storhet, då ska vi tänka på att skilja på storheten, mätetalet och enheten. Om vi tittar på det här. M är lika med 25 gram. Vilket är vilket? Jo, M, lilla m, är storheten. Med andra ord, det som handlar om massan. Mätetalet, det är 25. Hur många det är. Och gram, det är ju enheten. Så ska vi fullständigt beskriva det hela, måste vi alltså ha både ett mätetal och enhet. Vi ska skilja på mätet av enhet och själva storheten. Alltså till exempel massa. Det första måttet vi ska ta och titta på nu, det är mol. Och mol är alltså ett mått på ett antal. Och då använder vi Avogadros tal, Avogadros konstant ibland kallat. Och den är 6,022 gånger 10 upphöjt till 23 stycken. Det här är alltså ett mått på hur många det är någonting. En mol av järn, det är alltså 6,022 gånger 10 upphöjt till 23 stycken järnatomer. En mol vattenmolekyler, ja, det är 6,022 gånger 10 upphöjt till 23 stycken vattenmolekyler. Ja, och så vidare. En mol av olika ämnen har olika massa. Som ett exempel kan du gå in på olika systemet och titta på det här. Hur mycket väger en mol av olika grundämnen? En annan sak vi måste hålla skillnad på, det är formelmassa och formelenhet. Vi använder vatten som exempel. Och en vattenmolekyl, det är ju två väteatomer och en syreatom. Och då är det ju så att varje väteatom väger 1,01 U. Vi har två stycken av dem och vi får då en syreatom som väger 16,00 U. Och totalt innebär det här att vi har 18,02 U som molekylmassan för vatten. Formelenheten för vatten, ja, det är ju alltså H2O, två väteatomer och en syreenhet. En syre. Så det är formelmassan, hur mycket en formelenhet väger. Och molmassan då? Ja, det är ju massan av en mol av någonting. Och det här kan ju vara ett grundämne eller en molekyl. Så att om vi till exempel tittar på det här praktiska som är att en kolatom, den väger 12,01 U. Och då är Avogadros tal satt så praktiskt att en mol kol, ja, det väger 12,01 gram. Notera, det är samma storhet men olika enheter. Det är samma storhet men olika enheter. Samma olika mätetal, förlåt. Hur förhåller sig då molmassan, massan och substansmängden? Jo, det är formen lilla m är lika med stora m gånger n. Där lilla m är massan, stora m är molmassan och lilla n är substansmängden. Du kan ju med lätt aritmetik vända om den här formen om du vill räkna ut molmassan eller substansmängden. Som övningsexempel på slutet så kan vi räkna ut hur stor massa 0,20 mol magnesium har. Ja, vi vet ju att substansmängden är 0,20 mol. Skriv ner alla såna här tal prydligt i ditt bok när du ska räkna. Då blir det mycket lättare för dig. Sen tittar vi på periodiska systemet och ser att en mol magnesium väger 24,3 gram. Uträkningen då, m är lika med stora m gånger n, med andra ord 0,20 mol gånger 24,3 gram per mol.
Och då får vi när vi räknar ut det här totalt 4,86 gram. Notera, vi har både ett mätetal och en enhet på storheten. Vi kan kontrollera enkelt och se just att enheterna tar ut varandra. Molen och molen tar ut varandra och kvar får vi gram. Kolla alltid att du får rätt enhet när du ska göra en sån här uträkning. Det är ett lätt sätt att kolla om du har fått ett rimligt svar. Får du inte rätt enhet, ja då vet du att du måste du ha räknat fel. Någonstans. Vi tar ett sista till. Vilken substansmängd motsvarar 2,30 gram natrium? Ja, massan 2,30 gram, molmassan återigen från det periodiska systemet 23,0 gram. Och vår uträkning, när man får utvända på formen så att lilla n är lika med lilla m gånger delat på stora n. Med andra ord, molmassan delat på molmassan. 2,3 gram delat på 23,0 gram per mol. Och vi har då 0,100 mol. Tittar vi på enheterna, ja då ser vi att grammen tar ut varandra. Och kvar blir ett mol som ligger i nämnaren och därmed kommer den upp. Och vi får den. Nu tar du och tittar på de exemplen på sidan 140 i boken. Där finns det några stycken tal av den här typen. Titta på hur man räknar på de talen innan lektionen.